Det er så underbart at vi år efter år kan reise inn i Ukraina og være tilsammen med våre underbare venner. Nå er vi i en stad som heter Dobropolje, som ligger østerut i Ukraina. Om vi åker ungefär 6 mil videre østerut, så kommer vi til frontlinjen, som nå lykkeligvis er ganske lung der inne. Vi har hatt konferens her inne, og det er fantastisk herlig å bare kjenne Guds ande, hva han gjør, hvordan han forener hjertene. Og også oppmuntre mennesker som er i denne spesielle situasjonen. Vadim Lero, han er pastor og en ledare da i regionen for flere andre forsamlinger som har kommet til sammen i konferensen. Det er spesielt rørende å høre denne broderen berette. Han kommer ifrån en stad som ligger helt vid frontlinjen och berättar hur separatisterna först i början på kriget tog över hans stad och vilken ändring som kom i staden i och med det. Men så kom ukrainska militär in och befriade staden igen, och de har ropt och bett Herren, varit med om fruktansvärda saker, hur hela staden har blivit bombad och så vidare, många människor har dött. Men som församling har de stått fast och ropt till Gud och bett till Herren om en förändring i situationen. Och det är kanske det som rör mest när man är här. Hör vittnesbörden om hur de har verkligen ropt till Gud, de har fastat och bett och trott Gud om en förändring i sin stad. De har stått på det här ordet från Gamla testamentet, där det står att om Guds folk ödmyker sig och ber, så skall Herren komma och frälsa deras land. Och nu är det faktiskt så att saker har lugnat ner sig, man känner i atmosfären att det är lite annorlunda att vara i Ukraina. Och det verkar som att det finns en ny och ljus framtid för dem. Det är det vi tror, och det är det vi också upplever Herren säger på konferensen. Sen så måste jag också bara dela ett härligt vittnesbörd. Alexander här, han är mötesvärd, och för 2 år sedan på konferensen som vi hade då, så kom det kunskapens ord om en man som har ett arr på vänster sida av huvudet och problem med hjärtat. Och det var Alexander. Han kom fram och fick förbön. Han hade högt blodtryck och dåligt hjärta. Han berättade att då helade Gud mig, säger han. Sen dess har hans blodtryck varit helt normalt och hjärtat varit helt normalt. Så det är helt underbart att höra dessa vittnesbörd om vad Gud gör här. Så vi står tillsammans med våra vänner i Ukraina. Vi tror Gud tillsammans med dem om en upprättad nation, och också att församlingarna har en ljus framtid. Thank you.